Det var en vanlig dag i bonden Janne Perssons liv. Men så hände en sak som skulle förändra Jannes liv totalt. Janne hittade nämligen ett väldigt gammalt mjölkpaket i jorden. I hela? Och det mest fantastiska var att datumstämpeln hade gått ut för 65 miljoner år sedan. Med hjälp av den gamla sura mjölken lyckades han återskapa jättekossor som härskade på jorden för 65 miljoner år sedan. Kossor som väcker djuret inom dig. Se Jurassic Park. Om inte annat så för de läckra effekternas skull.